Hej, Patrik App här från Sportformat Center. Idag tänkte jag visa en fantastisk liten smart övning. Den ser inte mycket ut för världen, men jobbar med väldigt kopplingar i kroppen och jobbar med små muskler som kvadrats lumborum, sätter igång latsen på ett sätt som man kanske inte är van vid. Jobbar även med musklerna kring rumpa, baksida, lår. Jag använder den mycket som aktiveringsövning, lite typ så här prehab-övning för mina idrottare och så vidare. Ser ut så här. Ligger ner på backen. Lägger ena handen på nacken så här. Sen ska jag lyfta upp kroppen och försöka rotera så mycket som jag möjligt kan åt det hållet. Samtidigt som jag ska lyfta rumpan där. Så det ser ut så här. Åh, så släpper jag ner. Åh, släpper ner. Kommer upp. Åh, släpper ner. På andra sidan. Handen på nacken. Den här handen nu låter jag bara vila. Så ska jag lyfta höger ben och vänster arm. Och jag ska försöka rotera så mycket som jag kan åt det hållet. Så, kommer upp där. Åh, släpper ner. Kommer upp. Åh, släpper ner. Åh, släpper ner. Egentligen är det liksom inte så mycket att diskutera om. Det vi försöker koppla ihop. Det är liksom härifrån, snett över. Upp till den axeln. Och försök göra övningen kontroll. Inte så rycka rörelser utan liksom börja försiktigt lyfta upp. Lyft så du liksom kommer upp till topp. Håll där någon sekund. Långsamt på vägen ner. Lyft upp. Långsamt på vägen ner. Super skön effektiv övning som jag har börjat kört på mina klienter senaste tiden. Tycker den ger bra effekt. Testa den som sagt gärna och som vanligt är det så att du gillar övningen, tummen upp på YouTube så blir jag superglad och kommer att prenumerera för det kommer fler övningar inom kort.